Det är mycket möjligt att vi är lite partiska, men vi måste ju naturligtvis installera en webbserver på vår virtuella maskin. Vi är ju trots allt väldigt intresserade av just webbsidor, så naturligtvis ska vi ha in en webbserver, och den webbserver som vi ska ha är webbservern Apache. Nu är det som så att de nätverksinställningarna som vi har gjort hittills är lite snåla. De tillåter inte full kommunikation, så jag vill ändra mina nätverksinställningar och ge min nya virtuella maskins webbserver möjlighet att bli en del av världen helt enkelt. Så det vi ska göra först och främst är att byta lite grann på nätverksenheterna på maskinen. Så vi tar oss till vår hanterare av virtuella maskiner, VirtualBox, och trycker på Settings. Under Network så får vi se vilka typer av nätverk vi har. Vi har en adapter 1 och vi har en adapter 2. Adapter 1 är nu av typen NAT. Den vill jag ändra. Jag vill istället använda mig av en bridged adapter, det vill säga låta den här virtuella maskinen bli en normal del av mitt nätverk som vanligt så att säga. Den här bridged adaptern kommer att få en IP-adress av min DHCP-server som jag har inne på mitt nätverk. Adapter 2, det var den som vi förut hade som en host-only-adapter, den behöver jag inte längre, så den inaktiverar jag. Så under adapter 2 har jag tagit bort den nätverksadaptern som förut fanns. Jag avmarkerar adaptern, och under adapter 1 så har jag bytat typen till att vara en bridged adapter istället för en NAT-adapter. Så, de förändringarna gör jag på nätverket för att låta det här bli en helt vanlig maskin. Nu kan jag starta igång den här maskinen. Som ni vet tar det ett litet ögonblick för datorn att boota upp. Vi bör få ett litet varningsmeddelande om att det var svårt att få upp nätverkskorten. Mycket på grund av att vi har tagit bort ett nätverkskort. Det kom lite snabbt upp där. Vi loggar in på servern. Och jag har ju tagit bort ett nätverkskort nu. Så vi hoppar till filen etsy, network och interfaces. Etsy, network, interfaces. Jag vill nu ta bort allting som har med det här nya kortet mellan host och guest. Jag håller nere shift och pil ner för att markera raderna jag vill ta bort. Och sedan trycker jag Ctrl K för att klippa bort raderna. På det där sättet vill jag att filen ska se ut. Så nu vill jag spara filen. Ctrl O. Skriver ut filen. Ctrl X för att avsluta det hela. Jag kan nu titta på hur det hela ser ut genom att säga IP mellanslag A. Jag ser nu att det andra nätverkskortet är en P0S3 som är då mitt nätverkskort som är av den, vad ska man säga, vanliga typen. Jag kan se även att internetadressen för det här kortet är 192.168.1.233. Jag tycker vi tar och öppnar våra anteckningar program i form av, vi högerklickar på den och säger kör som administratör, i alla fall på Windows. Det jag vill göra är att öppna filen som ligger i Windows System 32 Drivers etc. Om jag är på en Windows-dator, om jag är på en Mac eller på en Linux, så finns det en mapp som heter /etc/ och filen host. Det är den filen som jag vill editera. Så i mappen på Windows i alla fall, Windows System 32 Drivers etc. Där finns det en fil som heter host. På Macen så heter mappen bara /etc. Och filen heter hosts. Den filen vill jag öppna.
och byta ut mitt DEB-server som förut hade den där adressen. Nu vill jag byta ut det mot den nya IP-adressen den har. 192.168.1.233 råkade bli IP-adressen för mig med min DHCP-server. Du har garanterat fått en annan IP-adress. Kanske är det en IP-adress 0.0 om du har ett nollnätverk, men i vilket fall som helst så skriver du in helt sonika IP-adressen som ditt nätverkskort sa. I mitt fall så står det i Debian-maskinen att IP-adressen som gavs var 192.168.1.233, så det är den adressen som jag skriver in. Jag sparar filen i anteckningar, arkiv, spara och stänger den. Nu har min maskin den nya IP-adressen till mitt nya Bridged Adapter. Så där, nu ska vi installera webbservern Apache. Apache är inte så svårt att installera. Vi använder apt för det där. Vi använder alltid apt för att kontrollera och hantera programvaror. Vi säger apt install Apache 2 som är namnet på webbservern. Trycker på enter. Får upp information av vilka paket som är suggested. Suggested paket är paket som inte är nödvändiga men kan vara bra att ha. Exempelvis så dyker dokumentationen upp här. Och sedan så står det information om vilka nya paket som kommer att bli installerade. Jag noterar här bland annat att paketet Apache 2 Utils kommer att installeras. Och vad som finns där kommer vi att se på senare. En enter för att installera paketet. Apt ser till att hämta hem alla filer som behövs. Den kommer därefter att konfigurera allting som behövs. Vi lägger till moduler och konfigurationer och saker i vår webbserver Apache. Vi kommer dessutom, som vi ser, längst ner i raden av enabling-saker att enabla en site med namnet 000-default. Nu har vi installerat en webbserver. Hur ser det ut? Vi öppnar vår webbläsare. Här har vi en webbläsare. Jag kan nu surfa till adressen antingen 192.168.1.33 eller ännu bättre använda namnet som vi gav den här. Just det. Vi måste surfa till http:// och namnet på vår server eller IP-adressen. Så där, Apache 2 Debian Default Page. När vi ser den här bilden, då vet vi att saker och ting har fungerat. Vi har nu lyckats att installera Apache och det fungerar. Här har vi sidan som dyker upp helt enkelt. Det finns några saker som man får på köpet när vi använder oss av det här. Jag ser till exempel att enabling site 000 default. Jag vill titta på allting som har med Apache att göra. Genom att ta mig till mappen cd-etsy Apache 2. Kan rensa skärmen och säga ls-al --color. Här är alla konfigurationsfiler och annat som utgör Apache. Jag kan i de här olika filerna bestämma massvis med olika saker. Det första jag vill göra på min nya maskin är att titta i filen, vi kan använda nano, för att titta i filen sites available och filen, i den här sites available så finns det några filer, bland annat den här 000 default som skapades när jag installerade Apache. I den här filen så hittar jag konfigurationen för de virtuella hostarna jag har.
Det är många rader i den här filen. De flesta raderna börjar med en brädgård, vilket innebär att det här är kommentarer. Jag kan se i filen vem som är serveradmin. Jag kan se vilken är min document root, det vill säga var filerna finns som hanterar det här med webbsidor. Var www.html? Vi tar och tittar på den där. Titta på mappen var www.html. I den mappen så ser vi att det ligger en fil som heter index.html. Det var den filen som vi precis tittade på. Man kan naturligtvis ha sin webbrot i var www.html, men jag tänkte att vi tar och gör oss en helt ny webbrot. Vi hoppar till rotkatalogen genom att säga cd-. Kan rensa skärmen så vi ser lite bättre. PVD säger mig att jag befinner mig i rotkatalogen. Vad finns det för filer i rotkatalogen? Det finns massa filer och massa mappar. Jag vill göra en ny mapp som heter webbrot och där vill jag ha min nya webbrot helt enkelt. Jag säger mkdir/webbrot. Där skapar mig en ny mapp. Vi kan titta på hur den mappen ser ut. Längst ner i listan står det då webbrot. Här är min nya webbrot. Där vill jag lagra mina webbfiler. Vi kan ta oss till den här katalogen och skapa en enkel fil som heter index.html exempelvis. En h1 med detta är nya webbroten. Sådär, nu har vi gjort en fil. Jag trycker Ctrl-O för att spara den. Jag trycker Ctrl-X för att avsluta det hela. Nu har vi en mapp som heter webbrot innehållande en fil. Filen som ligger i den här mappen heter index.html. Jag vill nu att /webbrot ska bli min nya rotkatalog för filer som har med webb att göra. För att skapa mig en ny webbrot gör vi som så här. Jag går till mappen Etsy, Apache 2, Sites Available. Tittar på fillistningen där. Här ser vi att vi har två filer, en som hanterar SSL-kopplingar och en som heter 000 default. Jag vill skapa mig en ny konfigurationsfil för att konfigurera upp min nya webbrot. Jag vill dessutom ta bort min gamla webbrot. Jag kan skriva allting från start eller ännu hellre kopiera lite grann. Så jag säger cp för att kopiera. Jag vill kopiera filen 000 default och jag vill att min fil ska heta webbroten.conf. Trycker på enter. Det vi nu har är två filer, en som heter webbroten och en som heter 000 default. Vi kan väl ta och titta på den här webbroten-filen. Här finns det massvis med olika saker som är kommentarer. Jag markerar raderna som är kommentarer, trycker Ctrl-K för att klippa bort dem. Markera rader, Ctrl-K. Markera rader, Shift är nedtryckt och Ctrl-K för att klippa bort raderna. Här är min nya webbroten. Vem är serveradmin? I mitt fall är det, låt oss säga, krille@localhost får väl bli min e-postadress. Det här är inget viktigt, här kan du skriva vad du vill. Det som däremot är lite viktigare är vilken som är dokumentroten. Dokumentroten är den mapp där webbfilerna helt enkelt ligger lagrade. Webbrot heter ju mappen där jag hade alla mina webbfiler. Så på det sättet vill jag att den här konfigurationsfilen för min nya webbrot ska se ut. Jag är nöjd så jag trycker Ctrl-O för att spara och Ctrl-X för att avsluta. Jag tar mig tillbaka till var någonstans jag har mina webbfiler. Jag vet om att för att få det här att fungera så är det en sak till jag behöver göra.
Eftersom jag har flyttat webbroten så behöver jag berätta för Apache-konfigurationen om vilka rättigheter som ska gälla för den här nya roten. Jag skriver nano, eller vi kan editera den med vi förresten, så byter vi lite. vi-apache2.conf. Titta på den där filen. Här finns det massvis med saker. Bland annat så är jag intresserad av någonting som ligger tämligen långt ner i den här filen. Kan för övrigt visa en sak. Vi har ju radnummer i den här. Om jag skriver kolon och en siffra, exempelvis 23, så hoppar jag till rad nummer 23. Det där är ett extremt snabbt sätt att hoppa fram och tillbaka. Om jag vill hoppa till raden vi nyss var på, rad nummer 170, skriver jag kolon 170 och hoppar till den raden. Här har vi sakerna som gällde för den gamla webbroten var.www. Jag kan nu ändra var.www, för där vill jag inte ha min webbrot. Jag vill ha den här nya webbroten som jag gjorde. Så det vi kan göra är att kopiera de här raderna. Kolon 170,174 CO för copy till rad 174. Eller rättare sagt raden efter 174. Trycker på enter. Pilar mig upp till den här nya och ändrar lite text här. Det här är ju webbrot. Och för webbrot ska de här sakerna gälla. Och jag är nöjd med hur det ser ut nu. Och kan visa en sak till förresten. Den här delen behöver jag inte. Jag vill ta bort 8 stycken rader. För att ta bort 8 stycken rader trycker jag escape, vilket tar mig ut i kommandoläget. Och jag skriver 8dd. 8dd kommer att göra att jag tar bort 8 rader. Dd tog bort en rad och 8dd tar bort naturligtvis 8 rader. Nu har jag lagt till min nya webbrot i den här, så jag är ganska så nöjd. Jag trycker kolon VQ för att skriva och avsluta det här. Jag vill starta om min webbserver Apache i och med att jag har gjort lite förändringar. Jag kan använda systemd för att göra det här. Så jag skriver system control Apache 2. Förlåt, system control restart Apache 2. Jag startar om min webbserver Apache och för att se om det här fungerar. Det vet jag att det inte gör, men vi kan väl ta och reloada våran sida. Nej, det där gick inget vidare. Vi använder fortfarande den gamla webbroten. Det finns en sak som återstår. Under sbin, vi tar och rensar skärmen. Under sbin har jag ihop med Apache fått installerat en del bra att ha-skript. Skripterna som jag tänker på är A2-skripten. Jag kan skriva A2-query minus S för att få reda på saker om sajter som finns. Jag ser att sajten som finns och är aktiv just nu är sajten som heter 000-default. Jag gjorde ju en ny konfigurationsfil för en ny sajt. Jag vill använda den där istället. Jag skriver sbin A2-enable site. A2-en-site för att säga att Apache 2 enable site, och sajten som jag vill enabla är webbroten. Då har jag enablat sajten webbroten. För jag startar om det här och kör på den nya webbroten så vill jag göra en liknande sak. Jag vill stänga av den gamla webbroten. Jag skriver sbin A2-dis site, disable site. Och sajten som jag vill stänga av är sajten 000-default.htm eller 000-default. Så där, nu har jag disablat den sajten, så vi kan väl starta om Apache. Vi säger system control reload Apache 2.
Vad är det nu för saker som körs? Vi kan väl fråga Apache genom att säga sbin a2 query minus s. Vi ser nu att det är en sajt som är på och igång och körs. Och den sajten heter webbroten. Nu ska vi se ett verkligt exempel på om det här faktiskt fungerade. Vi öppnar en webbläsare och trycker på reload. Jajamensan, här får vi ut våran nya webbrot. Så vi har skapat oss en ny fil. Vi har uppenbarligen ingen UTF-8-kodning som standard. Men vi har fått ut exakt precis det jag hade hoppats på. Vi har gjort oss en ny webbrot. Vi kan väl titta på hur den ser ut. ls-al-color i slash-katalogen. Och här ser vi längst ner att vi har en mapp som heter webbrot. I den mappen ligger det en fil som heter index.html. Det där är min webbrot som jag nu använder mig av. Så på det sättet så kan jag på ett ganska smidigt och på ett ganska enkelt manér installera min webbserver och få den att fungera. Nu tycker jag att jag har nått en milstolpe vad det gäller min virtuella server. Så det jag gör i bakgrunden nu när jag har stängt av den här inspelningen är att jag tar mig till programmet VirtualBox och exporterar den här maskinen, döper den till exempelvis Debserver med Apache eller något liknande. Så att jag har en plats att gå tillbaka till när saker och ting inte går bra. Jag vill alltid ha en fungerande kopia av servern som fungerar. Och det är ju jättesmidigt att vi hanterar just virtuella maskiner som är så enkla att göra backuper på. Om jag inte har lust att göra en backup så skulle jag kunna högerklicka på min virtuella maskin och säga att klona maskinen. Och då vill jag göra en full klon, naturligtvis. På något sätt så vill jag ha en kopia av min server lagrad om det skulle börja regna. Så där, nu har vi Apache på vår server med en splitans ny webbrot. Tack för mig!